Tjena guys, välkomna till den näst sista sommarlovsvideon. Denna näst sista sommarlovsvideon. Kom ihåg förra året, då berättade jag lite vad jag gjort under sommaren. Det ska jag göra nu. Nu ska jag berätta lite vad jag gjort under sommaren. Jag har varit i Tingsryd, badat inte i Tingsryd. Men jag såg gallervagnar i Tingsryd. Ja, sen gjorde jag lådvideon under sommaren. Men den kommer ni få se nu efter sommarlovet, ja. Och det var Elin, fast hon var inte med i klippet, nej. Men hon tittade på när jag gjorde den, ja. Och sen har jag badat, druckit Nocco, testat massa Nocco den här sommaren. Jag har gjort en drive-in McDonald's del 2 den här sommaren, ja. Och gjort lite äventyr Halmstad till exempel. Ja, det gick bra. Åkte buss i några timmar, 2 timmar och 40 minuter, nästan 3 timmar, ja. Men det gick bra. Och sen har det varit varmt i början på sommaren. Och sen, nu mot sistone, var det inte lika varmt, men nu... Är det varmt nu i rummet? Ja. Det är lite vad jag gjort under sommaren. Och sen har jag gått lite äventyr i sommaren. Ja, jag har träffat moster. Vi firade mosters 50-årsdag och det gick bra. Ja, men då vill jag tacka för det här sommarlovet. Och så nästa video ska jag tacka för sommarlovet. Ja, jag vill tacka för de här dagarna vi har gjort på sommarlovet. Ja. Då får jag tacka för er som tittar på denna video. Säger jag gilla, kommentera, prenumerera, sätt på ringklon och dela. Så missar ni alla, säger jag. Vi ses i sista videon på sommarlovet. Nästa gång. Klar sommar. Hej hej.